Varmt välkommen till veckans vlogg. Det är alltså Matte Homo, så blir detta Matte Homos officiella kanal. Varmt välkomna till denna kanalen. Första gången 2021. Det var en gång för länge, länge där. Nej. Nej, det är nytt år. Skärpning Mattias, ja. Det är skärpning på Matte Homos idag. Det är nytt år, nya utmaningar står på spel, nya händelser och nya erfarenheter väntar på det nya året som precis anlänt till oss. Vad passar inte då bättre än att gå igenom det kommande, eller det här kommande, det nystartade året 2021. Men vad jag har för planer, vad har jag för visioner för detta år som jag har sagt upp än i alla fall. Vad jag har för, vad vill man säga, nyhets... jag hade det precis i ett nyårskaramellen. Så typ när man väl ska säga det så kan man inte, men jag kunde det precis innan jag började inspelningen här med det väl. Men vi börjar då med det nya året här. Då har jag precis nu vart och firat jul och nyår på västkusten tillsammans med mor och far separat och var och en för sig och då och det blir januari som det är nu. Det är januari 2021 nu och vi är klara med det hemska 2020 som vi valde att kalla coronaåret. Eller covid-19 kan man säga, ja. Januari, ja. Det är inte så mycket förutom att komma igång med träningen igen på nytt. Jag var ju väldigt bra på att sköta träningen och gå och träna 2 gånger i veckan under coronavåren och coronasommaren där. Ja, fram till mitten på sommaren så, ja, det dampte ner. Då kom det corona och man hade ju stor främmat om min pappa och så här befinner sig i riskzonen för covid-19 och då är det ju inte jättebra att gå och träna. Och var en riktigt trög höst också med flytt 2 gånger och mycket annat oroligheter runt omkring mig. Ja, inte så mycket oroligheter men det var mycket annat som hände för mig under hösten va. Men den kommer att komma igång igen på en helt ny nivå nu under 2021. Så att den kommer att komma igång på riktigt nu under januari igen. Så. Kom igång med träningen. Och få en bättre hälsa. Få en bättre livsstil. 2021. Februari, vad händer då? Jobb på G. Ja, det händer, kommer hända lite saker där under januari och februari. Och när jag vet mer specifikt vad som händer på min jobbfront så kommer jag nog bara lägga upp en annan vlogg där jag berättar vad som kommer hända på med min jobbfront under närmaste tiden. Så mer om det nu under januari månad. Eller januari, vad säger jag? Under januari eller februari månad. Så fort jag vet mig så kommer jag berätta mer om vad jag har för jobb på G. Vad som kommer hända där på min jobbfront helt enkelt. Sen är det självklart QX. Den årliga QX-galan som vanligtvis sker på Cirkus. Men det är fortfarande corona så att jag tror tyvärr inte, eller den kommer inte bli på Cirkus med publik och mycket. Ja, det är årets, en av årets bästa evenemang som jag går på varje år. Eller varje år, men ja. Men den kommer säkert streamas och visas ändå på sociala kanaler och så vidare. Så att det kommer jag nog inte missa på något sätt. Det kommer ju vara med utan publik. Mars. Ja, min träning fortsätter då. För att få en bättre livstid. För att det ska bli så bra som möjligt. Och jag ska må bra och ännu bättre. April. Jag fyller år. Jag fyller år. Ja, men det gör jag faktiskt. Jag fyller år. Maj. Ja. Fortfarande. Träna och för att komma igen, få en bättre livsstil och förhoppningsvis så har jag då ett nytt jobb som jag går på också, eller har, om man, ja, som jag har.
Maj, ja. Nu det blir sommar, nu blir det juni, kom in i juni. Ja, fortfarande vara på mitt nya jobb som jag förhoppningsvis fått där under våren och fortsätta på en bättre livsstil och träna. Juli, ja, så är midsommar, självklart i juni och fira den, självklart. Juli, fortsätta med det precis som vanligt, träning och jobba. Så augusti, fortsätta med träningen och mitt jobb. Det är ju corona, så man vet ju inte hur 2021 kommer bli. Men så. Det kanske kommer bli ett ännu bättre liv, men vi får se vad som händer med corona och det här vaccinet. Hur fort man kan få det och sådär. Men ja. Just det, fortsätta med min träning och en bättre livsstil och jobba såklart. Blir det höst? September, fortsätta med att jobba och träning för en bättre livsstil. Oktober, faktiskt. Fortsätta med träningen för en bättre livsstil. Men där har jag planen. Där har jag faktiskt planen på att åka till på min första resa på 20 år, tror jag det är. Åka på min första egna resa utan föräldrar. Sist jag var utomlands, det var nog för 19-20 år sedan faktiskt, med min kära familj. Men då var man ju ung. Men nu satsar jag på att åka till Thailand med min älskade favoritvän Rasmus. Under oktober, november, ja, fortsätta träning och jobba för en bättre livsstil. Och december avslutar jag året fortfarande med att jobba och träna för en bättre livsstil. Och bättre hälsa. Så att, ja. Ja men, är det corona så är det ju fortfarande corona. Jag kan inte planera så mycket mer då. Vi får se vad det här vaccinet tar oss. Hur det formar oss 2021. Det återstår att se. Jag hoppas att vi blir av med det snart så att jag kan få kanske lite mer aktivitet att göra och så. Ja, och. Så, vem vet? Ja, man kan gå och få ett bättre 2021 utan corona. Men vi får hoppas på att det kommer snart, det här vaccinet. Att det kommer igång och man kan få ta det så att man kan få börja vara mer ute och röra på sig. Och samhället kan få öppna upp igen och världen och Europa kan få öppna upp igen. Faktiskt. Det blir som vanligt igen. Ja, det var väl allting för den här veckan. Och då är vi igång med 2021 års YouTube på Matte Somos. Där är vi igång här också. Nu skulle jag bara vilja säga, önskar er alla, hoppas att ni haft en bra jul och nyår. Ledigheten varit bra för nu sätts väl allvarligt igång igen. Nytt år, nya möjligheter och nya idéer ger till nya möjligheter menar jag. Jag hoppas att det nya året har startat bra för dig. Så ses vi igen nästa söndag. Jag har ingen aning om vad det kommer bli, ingen planer alls. Men vi ses nästa vecka i alla fall, en skärm nära dig. Och fram till dess får jag ha det fortsatt bra. Så ses vi igen då. Och från mitt hjärta till er alla. God jul och gott nytt år. Och störst av allt är kärleken. Glöm inte det.